Varmt välkomna tillbaka efter lunchen så här på internetdagarnas andra dag. Jag hoppas att ni fortfarande har kraft och energi kvar i kroppen, för nu kommer det att rocka. Det här Swedish House Mafia har förmodligen de allra flesta av er hört talas om. Det var väl den nya hetaste musikexporten sen ABBA. Jag tänkte vi skulle göra en variant på det och istället prata om den svenska startup-maffian. För att av allting som jag sysslar med här i livet så är det absolut roligaste jag gör att jag är med och investerar i ett antal olika startups. Ett antal olika unga teknikbolag som verkligen ger mig energi. Jag kan säga att det behöver man när man ibland jobbar med offentlig sektor och sådär i andra änden. Att man så får ladda batterierna någonstans. Och det är faktiskt här. Nu är det så lyckligt ordnat att det har hänt saker på det här området i Sverige. Alltså den svenska startup-scenen, den har verkligen tagit fart. Det kanske började med Skype, det kanske började tidigare. Det har fortsatt med nya stjärnor på himlen som Spotify till exempel. Och vi har en hel del, skulle jag vilja definiera det som, superstars på det här området i Sverige. Och då är det en förmån att vi under en timme och 20 minuter ska få lov att sitta ner och diskutera det här med några av de superstars vi har. Och precis som vanligt så är min förhoppning att ni ska hänga med oss på nätet också. Det här livesänds ju, så pusha gärna för det. Man hittar in till det via internetdagarna.se. Men också naturligtvis på Twitter. Vi kommer att konstruera den här panelen på ett sånt sätt så att jag kommer att sitta och kunna ha järnkoll på alla frågor och alla inspel som ni lägger på nätet och kan bolla in det till panelen. För så här tänkte vi att det skulle se ut. Jag tycker vi ska börja med en varm applåd för Mattias Miksche. Välkommen upp och ta plats i soffan. Mattias startade en gång i tiden Boxman som sedermera blev Lovefilm och där Amazon väl också är med och äger lite grann. Han har kickat igång och sitter i, eller inte kickat igång men sitter i styrelse för Headweb, va? Känner vi till allihopa. Ja. Avanza, Dustin, Sport & More och huvudfokus för Mattias idag är att driva klippboksfabriken Stardoll som i sig är en fantastisk framgångssaga och ett väldigt spännande case på hur man kan definiera om en verksamhet. Nästa man upp på scenen, Andreas Ehn, välkommen upp. Andreas började på Stardoll en gång i tiden, gick vidare till Spotify där han var CTO och definitivt den mannen som var ansvarig för det som har kommit att bli känt som Spotify-känslan. Den här aha-upplevelsen när vi första gången bläddrade fram någonting i katalogen, tryckte på spela och det började låta omedelbart. Från det så har han gått vidare, sitter idag i uppdrag på styrelser och advisory board för Trippers och Shoot It Live, men har också nu kickat igång ett nytt bolag som heter Rap, som verkligen dominerar världen och som kommer att översvämma oss i julhandeln här nu i år. Nästa kvinna upp på scenen, Jean Moen, välkommen upp. Och jag vet inte om Jean ska få börja med visa någonting, jag tror vi gör det, va? Ja. Det här är Orribo. Det är en rörelsebaserad spelprodukt som man kan gulla lite med, men man kan också spela en massa spel med den. Så jag tänkte bara dema ett litet spel här innan så kan jag få känna av lite här hur det är att spela med Orribo. En liten snabb demo. De som vill prova så finns det där ute också. Här såg vi naturligtvis också att Jin har jobbat på Ballettakademin. Kombinerar det då med studier eller med arbete på Interactive Institute där man alltså syr ihop då bland annat dans och viss geekiness till det här. Företaget idag heter Movito Fun och produkten heter Orribo. Jättekul att ha dig här. Nästa kvinna upp på scenen, Annika Lidne. Välkommen att ta plats i soffan. Annika behöver nog ingen närmare introduktion, tror jag. Hon är startupdrottningen i Sverige och den som kommer att leda den här panelen. Så vi gör väl så, vi knallar över och slår oss ner i soffan helt enkelt. Och så lämnar jag ordet till Annika. Take it away. Precis. Jättekul att vara här. Är det någon som har missat Memotos fantastiska debut
här i senaste dagarna där man gick ut på amerikanska crowdfunding-sajten Kickstarter med sin nya live-blogging-kamera och samlade in, man hade satt ett tak på $50,000, 30 dagar, och det nådde man inom drygt fyra timmar, och idag så ligger man på en pledge på $200,000 efter, vad är det, 48 timmar, någonting sånt. Ja, nästan ett dygn. Ja. Så det har ju verkligen fått en effekt på hela med Moto-grejen, men också att Sverige verkligen har superbra startups. Och vi pratade lite grann innan här. Du, Mattias, du sa lite grann att du alltid varit den här killen som har varit snabb och lite rask, sprungit före alla andra, men det har ändrats lite grann just nu. Ja, ska man vara lite självkritisk så är liksom min yrkesbana eller entreprenörsbana har liksom lite grann präglats av att man var med på webben från början, fattade några saker kanske lite snabbare än andra, så startade man bolag som utmanade gamla bolag. Ja, E-Trade var ett av de första. Vi började med elektronisk aktiehandel, vi konkurrerade ut telefonmäklarna. Sen Boxman hyrde ut DVD-skivor, skickade hem dem i post, numera streaming via Headweb. Man körde åter kring gamla videobutiken etc. Men nu måste jag ju erkänna att jag själv är en trött gammal gubbe som inte fattar någonting när mobiltsunamin vräker in över oss. Liksom. Det är ingen hemlighet att vi alla har fattat att det där med mobilt kommer bli stort. Men när det väl kommer, och kraften i det är lite häpnadsväckande, även för mig tänkte jag säga. Du sa nästan att du kunde se på dagen i princip i era serverloggar när det vände. Ja, vi driver då Stardoll.com som är en hysteriskt stor sajt. Vi har ju 23-24 miljoner unika användare i månaden, miljarders page views etc. Men jag kan säga att någon gång i mars så såg vi helt plötsligt att vår trafiktillväxt plötsligt liksom planade ut. Inte över natt, men någonstans i mars. Så jag antar att det var då många liksom av våra marknader. Vi finns i alla marknader. Vi har sajten på 28 språk. Vi har besökare från 200 länder varje dag. Så att det jämnar ändå ut sig mellan utvecklade länder och inte så utvecklade länder. Men ändå så såg vi någon gång i våras att många av våra västeuropeiska, nordamerikanska användare helt plötsligt inte kom till sajten lika ofta, lika länge. Och vi tittade, liksom, vad kan det vara? Har vi gjort något fel? Är det någon konkurrent? Vad är det som händer? Och kom egentligen nog fram till att nej, det är mobilen. Punkt. Mobilen och tabletsen. Mm. Den tar så pass stor del nu av våra användares tid så att allting annat blir lidande. Och det har vi inte ensamma om att se. Nej. Facebook var ju tvungna till att gå ut med liksom en vinstvarning mitt under pågående börsnotering. För att säga, hörni, det där vi trodde om våra tillväxttal, det stämmer inte. För det här skiftet från Facebook.com till Facebook-mobilen går mycket snabbare än vad vi trodde. Och det var ändå typ världens smartaste företag med världens smartaste bankers. Och de var ändå tvungna till att... Man kan ju säga att Facebook har ju verkligen varit en världsförändrare, men... Andreas, du blev kallad för en av världsförändrarna av Reid Hoffman som är en av medgrunderna till LinkedIn och en väldigt tung investeringspartner på Greylock. Hur känns det? Hur känns det att vara en världsförändrare? Det är förstås otroligt att få en sån utmärkelse av en sån prominent person inom startupvärlden. För intresse av full disclosure ska vi kanske nämna att Greylock är investerare i Wrap och Reid sitter i vår styrelse och det är så vi känner varandra. Men det är fortfarande väldigt roligt. Han jobbar med många olika bolag och träffar olika människor. Han hade kunnat säga vem som helst annan. Mm. Så det är jättekul. Jin, du har gjort den första svenska spelkonsolen någonsin. Hur vågar man göra en sån grej? Inga förebilder, helt ny typ av produkt, det finns inte ens ett produktsegment. Ja, hur vågar man? Alltså, hur vågar man starta företag överhuvudtaget? Man har ju en idé och man har ett driv om att åstadkomma någonting. Och min drivkraft har ju varit att sprida rörelseglädje. Alltså, även, vad ska jag säga, jag är utbildad danspedagog också. Och som danslärare så vill man ju få folk att ha kul när de dansar och rör på sig.
Och även med bakgrund som civilingenjör och interaktionsdesigner så ville jag blanda de här två bakgrunderna. Och, så det har ju varit mitt mission att få ut dans och rörelse till folket. Kanske speciellt de som inte vill ställa sig i en danssal. För de kan ju gå och dansa. Mm. Så att, det har ju varit min drivkraft hela tiden. Och sen så, så gillar jag att få saker gjorda eller ja, påverka. Och att det skulle bli en spelprodukt, det är nog liksom, lite slumpen, lite såklart strategiska val under vägs när man började utveckla det här från en forskningsidé till ett bolag och kommersiell produkt. Jag ska bryta in här och säga att har ni frågor som ni vill ställa till panelen eller ni har åsikter eller ni har kommentarer och så vidare så skicka dem till Jocke här eller hashtaggen IND12 naturligtvis. Så tar vi, för Jocke kommer bryta in och avbryta mig här, eller oss, allt eftersom. Om det kommer något vettigt, ja. Om det kommer något vettigt, precis. Så ni får inte skriva vad som helst. Men det jag tycker är väldigt coolt just nu, jag tror det var januari, så efter Stora eller Webb i december så pratade amerikanska techjournalisten Leo Laporte på sin This Week in Google och pratade om hur fantastiska europeiska startups är och nämnde två företag, Spotify och SoundCloud, med båda med svenska grundare och inga andra företag. Och samtidigt så har Sverige konstaterat sin en rad mätningar att efter Schweiz vara världens mest innovativa land enligt OECD och flera andra såna här mätinstitut. Vad säger du om det, Mattias? Tycker du det stämmer? Är vi världens näst mest innovativa land efter Schweiz? Jag tror inte det ligger på mig att uttala mig om vi är världens mest innovativa land. Men det är definitivt så att det finns otroligt många bra svenska tech-startups just nu och har funnits ett bra tag. Det tror jag i och för sig bygger på att vi har en lång kultur som exportland. Mm. Jag menar, det är ju bara att titta på ABB, Atlas Copco, Ericsson, H&M. Det är ju fantastiska exportländer som alla har fattat samma sak som jag tror att inte våran generation, jag är ju gubbe i det här sammanhanget, men som den här liksom, två senaste startup-generationerna inom tech-scenen har fattat. Ska man göra något så kan man inte begränsa sig till Sverige. Det är för litet. Mm. Det fattade ju H&M, det fattade Ericsson, det fattade SKF. Mm. Och jag tror att vi har väl fattat det nu lite grann efter att ha sett framgångarna för Skype, MySQL, men även bolag som Tradable och OnGame Bwin som visade liksom att man kan faktiskt sitta i Sverige och göra en mjukvarutjänst eller hårdvarutjänst och faktiskt inte ta över världen men ta sitt segment worldwide. Mm. Och det har ju inspirerat folk. För det är så det funkar. Silicon Valley är också inspirationskultur. Det är, för Axel också och så vidare började det där en gång i tiden och Hewlett Packard så har det vuxit. Och jag tror att vi är i den. Vi är i en sån fas. Jag ser inte att Stockholm kommer bli Silicon Valley, men vi har kommit mycket längre nu än för bara 10 år sedan. Andreas, vad tror du att det beror på att vi ser att inte samma styrka hos våra grannländer? Jag menar, i Finland så har ju Rovi haft en enorm framgång och det bubblar under ytan, men inte riktigt de här flera stora företagen. I Danmark så har vi Podio som har gått bra. Vi ser några andra danska startups, men inte den här mängden vi har haft i Sverige. I Norge så tror jag att det finns två startups överhuvudtaget. Och i Island så vet jag att det finns också typ ett eller två. Men vad tror du, varför är det just att vi i Sverige, jag menar visst vi är lite fler, men om man jämför med sig Holland, Belgien, heller inte särskilt någon framstående startupkultur. Vad är det vi har som inte de har, eller tvärtom? Alltså dels är det väl fortfarande så pass få mätpunkter att man skulle kunna attribuerar bara till liksom statistisk variation. Vi vet inte riktigt hur det kommer vara i framtiden. Så vi kanske inte bara ska slå oss för bröstet och säga att vi är bäst i Europa eller i norra Europa. Men det kan ju också vara så att vi har en bra mix av en bra liksom, lång ingenjörskultur. Folk har startat teknikbolag här länge. Och folk, vi har en skola som premierar ganska mycket självständigt tänkande. Det går att kritisera skolan på många andra sätt. Men liksom, jämfört med kanske folk som växer upp i Asien så är svenskar rätt vana vid att man får ha en åsikt och man får liksom tycka annorlunda än sina lärare och auktoriteter och liksom
vilja förändra saker. Tillsammans med att vi kanske faktiskt tar rätt storlek på något sätt. Ni var inne på att Sverige är ett så pass litet land att om man har lite ambition så måste man tänka internationellt från dag ett, vilket är en styrka hos svenska startups. Men det kanske också är så att det är ett tillräckligt stort land för att vi ska ha en hemmamarknad som vi kan testa saker på. Och inte bara att den är tillräckligt stor, men utan att det också är en hemmamarknad där det finns en tradition av liksom relativ early adoption vad det gäller traditionellt telekom, men liksom på senare år även IT överlag. Folk är rätt snabba på att testa nya saker här jämfört med kanske Tyskland eller Frankrike där man har en kurva som kommer kanske 18 månader senare. Så vi, det är rätt tacknämligt att släppa en ny produkt här som test. Och samtidigt ha ambitionen att så fort man har liksom hittat någon rimlig product market fit på hemmamarknaden så går man internationellt. Om man startar samma bolag i USA eller i Tyskland eller England, då kanske man, det kanske går så pass bra på sin hemmamarknad att man skjuter på internationaliseringen och så blir det eventuellt aldrig av, eller det blir bara lite halvhjärtat, eller så har någon annan redan kopierat dem på andra marknader. Jen, du, till skillnad från de flesta andra svenska startups så är det Oribo och Memoto bland de få som har hårdvara. Hur känner du att den utmaningen ser annorlunda ut än för de flesta bolag som producerar mjukvara eller tjänster? Det är ju, vad ska jag säga, det är en annan utvecklingsprocess skulle man kunna säga. Man behöver, alltså vi gör ju också prototyper. Jag tänkte att jag skulle ta med mig den första prototypen på Oribo. Ser ut så här. Alltså en, för er som inte ser, en frigolitbit, ett litet sugrör och en fisklina. Kom till 2004 i en forskningsworkshop. Det är väl kanske vår så här att första Hello World-test om man ska jämföra med mjukvaruutveckling. Men vi har ju behövt ta in kapital väldigt tidigt. Vi tog in 2 miljoner ungefär i ägarkapital och lån till att börja med för att kunna anlita professionella utvecklare helt enkelt. Och vi behöver ju, vad ska jag säga, verkligen spetskompetens inom vårt område. Så att det är ju inget man kan sitta och hacka på kammaren hemma. Nej. Så att säga. Sen så var vi också väldigt beroende av en fysisk prototyp att visa, för att det var ett ganska galet, en galen idé. Det här var ju då 2006-2007. Det var ju före Nintendo Wii, det var före iPhone. Så folk förstod inte helt det här med vad då rörelse och interaktion liksom. Så att på det sättet så får man ju bygga upp caset på ett litet annat sätt. Och vi behöver ju, vad ska jag säga, ha produkten lite innan man kan börja få, vad ska jag säga, det här första säljet. Det är inte bara att sätta ihop någonting och testa och sen skala vart efter. Sen när man först har en produkt så är det himla kul att kunna ta med den och visa upp den. Alltså på det sättet är det ju lätt att få uppmärksamhet. Men det blir ju ett helt annat case. Då, som längre och dyrare process. Ja, det kan ju bli det, absolut. Kan inte jag bara få först ta en bild på dig när du visar prototypen igen? För den var så, jag skulle vilja se. Den funkade så bra. Sen kan ni börja fundera på det. Just det, och så Andreas, det är meta det här verkligen. Jättebra. Så, tack. Fråga utifrån Twitter så här också. Du var ju inne på geografin innan och fördelarna med Sverige gentemot andra länder. Norrmännen rasar lite grann kan jag säga. Men däremot så kom frågan om det bara är Stockholm som är miljön eller hur ser det ut i resten av landet om vi tittar nationellt på det här? Tystnaden är talande kanske. Det finns startups utanför Stockholm. Ja, vi har ju suttit i åren nu faktiskt. Det är nio peak performance, eller? Ja, nej, men det finns BERT och Recorded Future i Göteborg. Ja. Duego. Malmö finns det ett helt gäng också i. Twingly som låg grunden Linköping. För Memoto nu sitter i Linköping. Det finns väl ganska mycket i Linköping i allheten. Ja. Och det händer väl en hel del i Öresundsregionen också. Men hur ser det ut med samordningen då? Har ni någonting, ni som sitter i Stockholm, har ni någonting med dem att göra nere i södern eller uppe i norr? Inte alls. Ja, Duego är ju en gammal Stardoll-avhoppare som har startat Anders Hallin, så de har ju koll på BERT, det är också samma bekantskapskrets. Det är ju en rätt liten bransch ändå. Man känner ju varann ofta, man träffas på såna här tillställningar, man träffas lite mer informellt och det tycker jag är otroligt kul att kunna fortfarande vara del av den här startup-maffian och se nya bolag, och det är alltid kul att lära sig själv också vad som håller på att hända.
Men det är inte lika formaliserat här som det är liksom kanske i, ja, i Silicon Valley eller i andra ställen. Men event som det här eller som CIME eller som andra konferenser gör ju att man kommer tillsammans och ses på ett annat sätt. Det pratas ju ofta om att det behövs en densitet för att, liksom, för att motorn ska gå igång och det här ska börja hända. Mm. Och då kanske Sverige är för avlångt för att det ska ske som en löpande process. Ja, fast inte nödvändigtvis alltså avstånd. Men vi sitter ju, vi har vårt huvudkontor i Åre, men vi har ju även närvaro i Stockholm. Men ibland så kan det vara svårt att träffa på folk ändå, speciellt inom ens eget område. Det var plötsligt Kista Science City Handelskammaren som bjöd in mig till lunch tillsammans med lite andra bolag. Kanske inte de som man normalt ser på startup-scenen i Stockholm. Det var bland annat Mutewatch, Miley Hammargren, de som inte känner till en jättecool klocka, time management. Linda Kronholm från High Nation som gör en solcellsladdare och lampa. Och det var fantastiskt roligt för oss att kunna få träffa och prata om liknande problem då. Vi tillverkar produkter allihopa och liksom pratar då om likviditetsdippar, tillverkning, intäkter, men även köpa komponenter på spotmarknaden. Alltså den sorts produkt, eller problem och utmaningar som man sitter med till dagligen. Liksom. Och där måste man ju hitta själva de folk så att säga som man vill lära av och inspireras av. Marcia, står det någonting att tillägga? Det finns en anledning till att de flesta välkända casen sitter i Stockholm. Mm. För att när du ska växla upp från 5-10 pers till 100, 200, 300 så är det knappt att du kan göra det i Stockholm ens. Alltså talangpoolen är för liten. Vi har fantastisk, som Andreas sa, som han själv är en del av svensk liksom, ingenjörskonst. Vi har liksom hyfsat bra management business folk också med rätt mindset. Men att ta ett bolag från 10 pers till 300-400 just nu i Stockholm är omöjligt. För du hittar inte så mycket folk och därmed så blir det automatiskt extremt svårt att göra det i Åre eller i Helsingborg eller i Umeå eller Luleå också. Liksom. Det är ju en av de största utmaningarna som Sverige som startup-plattform har idag. Hur ska vi få hit mer folk? För vi som är i branschen och de som utbildar sig nu räcker ju inte till. Det är ju det som alltid har varit Silicon Valleys största fördel. Det räcker ju inte med alla amerikaner, utan det kommer ju kineser och indier och svenskar som driver den här industrin tillsammans. Så för att göra det så måste det nog hända lite mer saker i Sverige. Det måste komma billiga bostäder. Det måste finnas en fungerande hyresmarknad i Stockholm. Det måste till en del andra saker för att vi ska ta det klivet som startup-land. Du måste bli statsminister helt enkelt. Nej. Vad ser du som alltså, den kortsiktiga lösningen på det här? För vi måste ju ändå, jag menar, ni på Rapp, ni expanderar ju våldsamt just nu. Kanske inte till i år, kanske till 400. Men är det att dela på bolaget, ha en del i Sverige, en del i Silicon Valley, en del i Berlin, eller vad ser ni båda två som sitter inför de här problemen? Vad gör man rent praktiskt? Vi har redan gjort det i viss mån. Vi har ju kontor både i New York och San Francisco och ett litet kontor i London. Och det är huvudsakligen sälj och marknad, men i San Francisco har vi en ambition att även rekrytera folk med produkt- och techkompetens. Mm. Och jag tror att det är lite, om man nyanserar lite problemet med talangpoolen i Stockholm, så är det är framförallt liksom vissa väldigt nischade kompetenser som är svåra att hitta här. Tekniker överlag, folk är väldigt duktiga och liksom ambitiösa och sådär, så det är inte så svårt att rekrytera här, även om det förstås blir mer och mer competitive kring dem. Men till exempel folk som har kompetens av att driva produktutveckling av stora webbplatser. Mm. Folk som har kompetens att tekniskt skala väldigt stora webbplatser. Folk som har jobbat hands-on med growth av sociala tjänster. Det finns inte speciellt många. Liksom. Det finns en handfull kanske på varje sån roll i Stockholm. Av den enkla anledningen att det inte är speciellt många stora konsumentwebbtjänster som har byggts här förut. Och det är lite det som behövs. Folk behöver ha haft möjlighet att jobba på ett stort företag förut och fått erfarenhet och sen slutat där med fördel med en bunt pengar i handen som de använder för att starta nästa bolag, och så får man igång det ekosystemet och liksom den kompetensen som sprids. Ser du några hinder idag för just den typen av spridningen med bunten pengar i händerna? Mattias? Jo, men alltså, det finns olika sätt att titta på. Det ena är ju talangmarknaden som just beskrev. Är man som vi på Stadlol just nu uppe i det här jätteskiftet från webb till mobil,
och försöker anställa inte bara mobilutvecklare utan mobilspelsutvecklare, så kan jag säga att det är inte så lätt. För alla gör det, och dessutom så startas det liksom, Rovio har startat en spelstudio i Stockholm, japanska DNA har startat en spelstudio i Stockholm, alla ska rekrytera i Stockholm. Men det är på talangsidan, tittar man på Sverige liksom ett kapitalperspektiv, då kan man, det är ett annat sätt att se på det, och då saknas det någonting i Sverige som det finns i USA, vilket är liksom ängelinvesterarledet. Vi har rätt många entreprenörer med bra idéer som oftast inte har pengar, det har de inte någonstans. Och sen har vi nu ett antal, men alldeles för få, hyfsat bra liksom venture capital-bolag som investerar i bolag som har kommit en bit. Som Northzone och Creandum, och i Danmark finns det Sandstone och några till. Men steget däremellan finns det extremt lite. Det finns extremt få av den typen som Andreas har i sin styrelse, som Reid Hoffman, som har gjort några, ja nu har jag gjort det säkert några miljarder, men som har gjort några hundra miljoner. Och som kan tänka, och som är själva entreprenör och brinner för startups, som går in tidigt i bolag, kanske i PowerPoint-staget eller prototypnivån, och säger här har du en miljon, liksom, jag vill vara med. Det är en extremt viktig del av liksom värdekedjan i den kapitalistiska värdekedjan. För de kommer inte bara in med pengar, utan de kommer in med jättemycket kunskap också, eftersom de alltid är entreprenör, för detta entreprenörer eller entreprenörer själva. Och det har vi alldeles för få. Vi har alldeles för få entreprenörer som har gjort en exit och som har pengar och som är villiga att investera dem. Liksom, vi har bara en handfull här nu. Men förhoppningsvis så finns det liksom 20 Reid Hoffman i Sverige också inom några år som är med. Beror det i huvudsak på, återigen, för lite folk med den som har lyckats, som har den möjligheten, eller beror det också på att vi har rent skattemässiga hinder i vägen för att både uppnå de här vinsterna eller ha dem i Sverige där vi kan utnyttja dem? Ska jag fortsätta babbla här? Ja. Fortsätt babbla du. Jag tycker Sverige är ett fantastiskt land att starta och driva företag i. Det är enkel struktur, ingen byråkrati, Skatteverket är bra, ingen korruption. Det är lätt att starta och driva företag i Sverige. Och som investerare och som entreprenör är också fantastiskt. Du kan starta ett bolag, vi har jättelåg bolagsskatt, och blir du uppköpt någon gång så blir du som entreprenör, kan du bli jätterik. Du kan betala 25% i reavinstskatt på dina onoterade aktier, och din investerare lika så. Det största hindret för Sverige är min, och jag har mässat om det här förr, är beskattningen av personaloptioner. Alltså, det går inte i Sverige idag att dela med sig av det värdeskapandet till sina anställda. Grundaren eller grundartrion eller kvattron, liksom, de och investerarna, de kan bli rika på ett Spotify eller på liksom ett Klarna eller någonting annat. Men anställd 5-50, de som faktiskt säger upp sig från det stora företaget för att hänga med det här, de kan man idag liksom inte riktigt premiera med. De kan få en lön, men alternativet att ge dem optioner idag är jättedåligt för alla. Den anställda kommer få betala den dagen det blir en exit eller ett uppköp 58%, för det är beskattat som inkomst av tjänst och inte av kapital, och dessutom måste företaget betala 34% i sociala avgifter för det. Skulle man ta bort det, eller skulle man beskatta personaloptioner som inkomst av kapital istället, så skulle jag tro att det skulle göra oerhört mycket för svenska startup-kulturen, för då skulle man faktiskt kunna få med mer folk i att driva de här bolagen och också ta del av uppsidan. Och det är ju lite egentligen bizarrt med tanke på vår historia med löntagarfonder och prat om vad heter det, löntagarägar företag och så vidare, ja. Att det är på det sättet. Det är bizarrt på mer än ett sätt. Alltså, om man kan spekulera i varför det överhuvudtaget finns en skillnad mellan beskattning av kapital och beskattning av tjänst, men om man på något sätt menar att När man har inkomst av kapital så har man det för att man har tagit en finansiell risk. Man hade lika gärna kunnat förlora de här pengarna. Den risken tar man ju i viss mening när man börjar på ett startup. Inte bara när man grundar ett startup, men också när man tar anställning på startup i ett tidigt skede. För man kanske liksom säger upp det här fina jobbet på stora företaget med bra pension och massa perks. Och så går man ner i lön och liksom, man jobbar hårt och man sover knappt och har ingen tid för sin familj. Och sen så ska man inte, sen så när man får den finansiella uppsidan utav det, då är det fortfarande som om de pengarna hade varit säkra från dag ett, som om det hade varit lön lika gärna. Och liksom, 7 av 10 startups blir ingenting, och 2 av 10 blir så här mediokra, och det kanske är 1 av 10 då som man ska råka ha tur och hamna på som faktiskt blir
det här fantastiska. Jag vet, Jin, du pratade om era problem med att hitta de här också första nyckelpersonerna. Ja, alltså vi har ju haft, vad ska jag säga, olika omgångar i bolaget, men som ett litet bolag där vi utvecklar en produkt så, och har begränsade ekonomiska resurser såklart, så är det jätteviktigt att hitta rätt personer som också har rätt motivation, så att säga, att jobba i ett startup. Som har, som du säger, den villigheten att ge det här lilla extra man behöver i vissa perioder, som kanske inte sätter just lönen och en bekväm arbetstid som prio ett. Men då vill man ju ha möjlighet att premiera det också, som ni säger. Och det är ju svårt idag. Vi har ju också tittat på personaloptioner, vi har också gjort tekniska optioner, men då får man ju skatta dem på en gång istället. Visst, då får man lägre skatt sen, men man skulle ju vilja på det sättet ha möjlighet att dela med sig för att säga att ja, men det, vi tror på det här, verkligen. Och om du också jobbar för det här och tror på det, så kan vi tillsammans klara det här. För att, jag menar, man är ju beroende av sina medarbetare. Man kan inte göra ett stort startup själv. Så att, det är jätteviktigt att kunna locka till sig. Men självklart med roliga arbetsuppgifter, men även då möjligheten att få ta del av framgången. Mattias, du har ju brottats med skattesystemet, med den här dubbelmomsen på appar som var aktuell förra året, och även med företagen och så vidare. Vad är din känsla av att politikerna är intresserade eller villiga att ta tag i de här problemen? Ja, men som jag inledde med, jag tycker att Sverige är fan världens bästa land att starta och driva företag i. Det är liksom, vi tror oftast på något sätt att vi inte är det, men det stämmer inte. Att prova att starta ett företag i Tyskland, du kommer knappt igenom pappersexercisen, och andra bolag som måste, i andra länder måste du muta folk. Och göra, alltså Sverige är fantastiskt. Med några undantag, och det ena är den här personaloptionsbeskattningen. Sen råkar jag ha blivit drabbad av den här otroligt märkliga skattefrågan vi hade med just Stardals intäkter från inom EU, som Skatteverket tyckte att ni ska betala moms på de här intäkterna som era användare redan har betalat moms en gång för i sina länder. Det löste sig till slut, men det var ju en så här lite Brasil-Kafka-känsla när vi höll på i 3 år och var tvungna till att få TV4 och trycka upp Anders Borg med en kamera i klockan 10-nyheterna och säga, vad håller ni på med? Liksom, först då så vann vi det här caset. Och inte bara åt oss, utan åt hela appbranschen. Jag tror att det där var en outlier. Jag tycker att svensk näringslivspolitik är bra. Mm. Jag menar, vi ska ju sänka bolagsskatten nu till att bli, vad är det, Irlandklasser. Ja, nästan till. Vi har en fråga här från nätet. Anna Penser skriver en klok följdfråga här till diskussionen om personaloptioner och så vidare, och säger, men okej, konkret, vad ska vi göra då förutom att försöka ändra och påverka lagstiftningen? Vad gör vi just nu? Flyttar vi utomlands med våra företag, eller hur strukturerar vi det? Ni har ju gjort det där ett par gånger. Nej, men det finns inget, ska man driva bolag i Sverige med svenska anställda, så finns det inget sätt att göra det annorlunda. Det finns mängder med halvtjejdiga lösningar, men ingen av dem funkar. Alltså, man vill ju inte hålla på med det heller. Och det kommer inte funka heller om skattemyndigheterna får syn på det, så kommer de ju. Det har ju hänt flera gånger tidigare. Så du vill inte tipsa om någon halvtjejdig lösning? Alltså. Nej, för vi har inga halvtjejdiga lösningar själva, och jag tror inte på det. Det funkar inte. Det bästa sättet är ju liksom bara jobba öppet med det och försöka påverka politikerna. Men rent konkret, hur gör ni i företagen idag då? Alltså, köper ni den här halvtaskiga personaloptionslösningen, och så får det kosta vad det kostar, eller? Ja, men jag kan säga, på Stardal så har vi har personaloptioner, men vi märker ju att det är liksom, när man sitter och räknar på det, hur bra det kan bli, så är det liksom inte, det är inte bra för företaget, det är inte bra för en enskilde. Det är liksom, vi har istället gått över till att vi betalar högre löner istället. Mm. Vi ser till att skaffa det där gymkortet. Alltså, vi gör det the Swedish way istället. Och pensionslösningar och ditt och något, som man egentligen bara vill hålla sig borta ifrån som startup. Nu har vi hållit på i 6 år. Vi är ingen rent startup längre. Vi är 150 anställda, men jag skulle mycket hellre vilja ha en lösning där man har en lön som är okej,
Och sen har man liksom en personaloptionssida för de som vill komma och jobba och tro på det här. Mm. Som kan ge en jättebra uppsida eller noll om det går dåligt. Just nu är det liksom, det är inte bra för någon. För det är lika gärna... och där kan vi också få de här, vad ska jag säga, lite, inte de kanske nästa generations svenska superänglar i form av investerare, utan kanske de lite mindre änglarna. Om vi tittar på många av amerikanska bolagen så är det många anställda som går in nu och antingen startar egna startups eller investerar. Lägg ihop alla ex-googlers eller ex-facebookers, visst. Så är de har ju tillsammans mer pengar än alla svenska riskkapitalbolag tillsammans. Precis, liksom, precis. Som de går i sin tur investerar i sina polares bolag. Jag skulle säga att den spridningen av kapital är nästan ännu viktigare än att få till ett antal svenska superänglar som verkligen kan... för de kan ju gå ihop också i syndikat och investera tillsammans. Så de kommer ju se väldigt mycket fler bolag och de kommer ha olika investeringsfilosofier. Och det kommer få en mycket större spridning på kapitalet. Vilket ökar möjligheten till risktagande. Och fler entreprenörer kommer bli fundade i ett tidigt stadium. Men jag tror att det är just den... snarare än personer som Reid Hoffman, liksom, för, men det kan väl jämföra typ, med en H&M-grundare eller nästan mer, i, inte riktigt. Men han var ju också en grundare, han var ju en person som hade kunnat bli rik i Sverige också. Visst. Men alla de andra som har liksom blivit ekonomiskt oberoende och nu kan ägna sig åt investering på kanske mer av en hobbynivå, men fortfarande är extremt produktivt från LinkedIn, från Facebook, från Google. Mm. Det är de vi saknar. Jag håller med. Jag menar nu när det är, vad ska jag säga, många mjukvarubolag som har möjlighet att tjäna pengar och om man kunde dela med sig då till personalen och som du säger sprida kapitalet på ett annat sätt. Det blir mer människor, fler olika erfarenheter, mer möjlighet att investera i olika case, så att säga. För att, jag menar, vi har ju en relativt udda produkt som du säger, på den svenska marknaden och också hitta... Så, som Mattias sa, alltså personer med erfarenheter inom branschen och inom den sorts produkter. Och nu tycker jag det ändå är ganska roligt för att vi alla tre här har ju ändå ganska konsumentriktade produkter. Och konsumentprodukter har ju, vad ska jag säga, en svårare kanske att hitta pengar, i alla fall traditionellt sett i Sverige. Och om det finns då flera personer som har erfarenheten från den branschen, jobba mot konsument på ett annat sätt, så kan det ju finnas också mer möjlighet att bygga bolag. Det pratas ju politiskt otroligt mycket om innovation idag. Era kommentarer på den nya svenska innovationsstrategin? Okej, så viktig var den. Jag visste inte att det fanns någon. Ja, det finns det. Det var rätt intressant i sig. Över hela världen så gasar ju både städer och länder. Vi ser till exempel Chile håller på i Santiago på att bygga upp ett ordentligt startup-system där man egentligen plockar de som inte kommer in på de amerikanska stora inkubatorerna. Väldigt många regioner satsar just nu. Hur tycker ni att vi ligger till internationellt i Sverige när det gäller att stötta startups och skapa de här bra startup-klimaten, så att säga? Och vad är det vi gör, vi tillräckligt? Gör vi rätt? Vad borde vi göra? Vad tycker du, Andreas? Det är svårt att säga. Det finns säkert en hel del bra inkubatorer, acceleratorer, folk som gör bra saker. Men det finns ju ingen Y-combinator. Mm. Det gör det ju inte. Det finns ju ingen Paul Graham i Sverige som gör det på det sättet. Och det känns som att väldigt många företag som sitter i acceleratorer och så de försöker peka ut någon särskild, de blir inte direkt accelererade. Nej. Det känns inte som att det är de företagen som rör sig allra snabbast. Mm. Men det är ju inte bidragen från starta eget-kursen liksom, från AMS-jobbet eller liksom, som kommer sätta igång det här. Så är det inte i Silicon Valley heller. Det är ju ren och krass marknadsekonomi, liksom hyperkapitalism at its best. Det var inte City of Palo Alto som satte igång liksom och såg till att Apple och Xerox också och Hewlett Packard kom igång. Utan det var ju liksom, det var smarta människor kring Stanford, det var liksom en bra infrastruktur. Men det fanns ju inga liksom statliga eller regionala pengar som satte igång det där. Och jag tror absolut inte att det kommer funka någon annanstans heller. Jag tror inte, det finns väl säkert miljoner... försök till det här som alla har misslyckats och som vi inte ens känner till. Mm. För att jag tror inte det funkar. Det enda som funkar är framgång. Ett antal bolag som lyckas, som sen drar med sig andra, som drar med sig kapital. Att skapa förutsättningarna för det, lagstiftningsmässigt,
skattemässigt och på andra sätt. Det tycker jag är det absolut viktigaste. Inte att liksom svenska staten eller landstinget i Västernorrland ska liksom lägga pengar i en fond och nu ska vi stötta. Så det tror jag är dödsdömt. Hur viktigt? Alltså, om det är några politiker som lyssnar på det här eller någon som kan påverka politiker som lyssnar på det här, så vi vill ju bara göra deras jobb enklare genom att på något sätt försöka få fram budskapet att ni behöver inte göra så mycket. Det bästa vore om ni gjorde lite mindre. Och liksom slutade stå i vägen på de punkter som vi har pratat om här där politiken faktiskt står i vägen. Och det är inte så att svenska statens inkomst från beskattning av personaloptioner kan vara mer än ett avrundningsfel i statskassan. Så det finns ingenting att förlora här på att våga göra den förändringen. Andra sådana punkter är ju liksom den gamla paragraf 3.12-reglerna om beskattning av fåmansbolag som det är väldigt enkelt för en ovan entreprenör att fastna i. Får man bara dra ihop lite kompisar och starta här företaget med sina laptops på ett café någonstans, då kommer det vara ett fåmansbolag och då kommer inte bara eventuell framtida personal som ger optioner drabbas av beskattning på inkomst av tjänst, utan allt värde som det här företaget genererar kommer räknas som inkomst av tjänst, inte inkomst av kapital. Och då sitter man där med sina 58% marginalskatt. Det är lite tråkigt att det blir en jävla skattediskussion det här, men jag kan bara, om vi ska avrunda det, kan jag säga att England har precis, och vad jag förstår också Italien, har precis infört en ny regel för den här typen av bolag, där man har infört nya beskattningsregler för just personaloptioner eller aktier i en viss typ av bolag under en viss typ av tid. Just för att man då har insett att men det här är ett problem. Vi har inte tillräckligt med folk som startar bolag. Och de som är uteslutna är ju till exempel konsultbolag eller finansbolag eller sånt där som har använt det här som planering tidigare. Jag tänkte bara kommentera det med som innovationspolitik. Alltså det finns, jag hörde att det finns 17 miljarder avsatta för att satsa på innovation, entreprenörskap och så. Så att det är liksom inte bristen på pengarna, men det är snarare hur de används. Mm. När man kommer då från forskningsbakgrund som jag så är man ändå van att söka pengar och försöka hitta liksom inom innovationssystemet vart kan man få pengarna. Men ofta så går ju pengarna till infrastruktur alltså, eller forskning om innovation eller om entreprenörskap eller ett gäng med konsulter som ska tjäna massa pengar på att startupbolagen ska rådfråga dem med massa frågor. Mm. Det man vill det är ju liksom pengar som verkligen kan gå in i bolagen och jobba som kan ta en risk på en annan nivå så att säga, på ett annat sätt än vad då riskkapitalbolagen gör. Men entreprenörerna behöver ju pengarna för att kunna åstadkomma någonting. Jag behöver inte ytterligare en konsult eller en rådgivare. Mm. Om man nu ska ha statligt kapital för att investera i startups, så det kan man ha olika syn på, då borde man väl ha motsvarande krav som man har på olika typer av så här välgörenhetsorganisationer, att minst så stor del, jag vet inte, 90% eller vad man tycker är en rimlig summa, ska faktiskt gå in i bolagen och max då 10% får gå till administration eller annan liksom, kring verksamhet. Mm. Det är en jätteintressant tanke att göra det så konkret och praktiskt faktiskt. Idag ser vi ju väldigt många svenska bolag som ni till exempel som startar kontor i Silicon Valley. Vad är svårigheten att sitta i Sverige egentligen jämfört med amerikanska västkusten? Ska de flesta bolag som vill internationellt, behöver man flytta dit eller vad tycker ni? Jag tror det beror på mycket vad man är typ av bolag. För vår del konkret så vi är en konsumenttjänst men vi är också en business-to-business-tjänst. Så våra kunder är inte bara våra användare, våra kunder är även våra retailpartners. Och om man ska skriva avtal på den nivån med jättestora amerikanska retailers, då behöver man i någon utsträckning uppfattas som ett amerikanskt bolag från deras sida. Liksom. Det måste definitivt finnas en amerikansk juridisk entitet som kan vara avtalspartner, men man måste också ha folk på plats. Mm. Absolut, det är samma sak för oss. Vi har all utveckling, drift etc. här i Stockholm och så har vi säljare i Los Angeles, New York, Chicago, London, Paris. Men det är ju för att sälja den produkten vi bygger här. Jag tror att Sverige är ett fantastiskt ställe att vi är lite sköna och kluriga här. Liksom. Men tittar man på, liksom, på alla svenska liksom, webbtjänster och it-bolag de sista åren, för allt ifrån, även om man kollar på saker som Transmode och Clicktech och MySQL, det är inga så här MeToo-produkter. Det är väldigt ofta unika tankar som har haft en unik liksom, vision. Och då tror jag det kan vara bra att sitta lite vid sidan om
liksom snacket på så liksom kafén liksom i Soma distriktet liksom i San Francisco. Däremot så ja, är du en business to business tjänst, då måste du vara där dina kunder är. Jag tror vi kan se två konkreta utflöden av bolag liksom från Norden eller från Sverige till andra ställen, och det ena är liksom inte då företag som kanske Stardoll eller Rapp eller så som har folk där för att sälja och marknadsföra. Utan företag som gör infrastrukturtjänster för framförallt andra startups. Företag som Neo Technology som gör en grafdatabas. Ett företag som inte har lanserat den, som inte ens har sin beta offbeat, ett danskt företag som gör en övervakningstjänst. Och då handlar det om att bli en del av startup-ekosystemet, att liksom lära känna alla de andra startupen och vara på liksom alla meetups och konferenser och allting. Så att då är det ju mer, det är också en marknadsföringsgrej, men då behöver även grundarna och utvecklarna och så vara där, för den interaktionen kommer i större utsträckning vara tekniker och entreprenörer emellan snarare än liksom sälj- och inköpsorganisationer emellan. Det andra utflödet vi ser är ju företag som flyttar till Berlin. SoundCloud, Readmill, Howdo är på väg dit. Det finns något app-spelbolag som har flyttat dit från Stockholm. Och där handlar det ju mer om access till billigare lokaler, billigare bostäder, lägre löner, roligare stad i någon mening kanske. Jin, vad ser ni som den, alltså är det Silicon Valley för er eller är det snarast någon annanstans? Alltså vi har ju samma som Mattias, alltså vi har ju bra idéer och kompetent folk här. Så länge man är, vad ska jag säga, liten i utvecklingsfasen så är absolut Sverige helt okej ställe att sitta. Sen när vi skalar, då måste man ju ha lokal närvaro. Vi måste kunna marknaden, om det är Japan eller Kina eller Holland. Då måste man ju kunna den marknaden och ha lokalt folk där. Men bolaget i sig behöver ju inte sitta där. Vi har ju vår kärnkompetens här. Och det kan man ju fortsätta ha. Vi ser ju många bolag som drar till Kina nu. Och både många olika typer, både infrastruktur, konsultbolag, en del startups, mobilbolag och så vidare. Tror ni att det är för lite diskussion om andra typer av marknader? Men 2,5 timme iväg har vi världens största, eller så här, Europas största internetlandmarknad, Ryssland. Är startups kanske lite för fokuserade på närmarknad och USA snarast än att titta i andra delar av världen? Vad säger ni? Det beror lite på om man är, det beror på en typ av startup också. Och alla entreprenörer i fråga kommer alltid säga att nej, men jag är helt ointresserad av en exit. Jag driver här för att liksom driva det här bolaget. För det måste man säga. Men har man tagit in riskkapital så finns det ändå någon tanke. För de är ju rent finansiella organisationer som driver en fond. Den fonden ska stängas någon gång och de ska leverera tillbaka pengar till sina investerare. Med fördel med avkastning. Så att någonstans så ska ju det här bolaget säljas. Om det ska in på börsen eller säljas till ett större bolag eller på något sätt om de blir utköpta av någon annan investerare, men de ska ha tillbaka sina pengar. Så att en exit-strategi finns ju alltid på horisonten. Och om jag hittar på en siffra så är det säkert 90% av alla startups som köps av amerikanska bolag. På samma sätt som amerikanska bolag gillar att köpa varor och tjänster av amerikanska bolag, så gillar amerikanska bolag att köpa andra amerikanska bolag. Så att ur det krassa perspektivet så är det mycket bättre att uppfattas som ett amerikanskt bolag och ha liksom en stor närvaro där borta. Och det är ju kanske inte bara någonstans i USA, utan det är konkret i Silicon Valley. I Silicon Valley, precis. Jag tror att det är så enkelt också. Alltså både förebildssnacket, men jag tror det är så enkelt som språk. Mm. Jag såg nu på morgonen någon av mina vänner som berättade att hennes 11-åring och hennes kompisar postade bilder på Instagram om nya Mac Mini. Alltså 11-åringar som sitter och följer livecasten från Apple när de släpper Mac Mini och postar det på Instagram. Det hade ju inte riktigt hänt om det hade varit på något annat språk än engelska kanske. Det är ju mycket engelska. Så nu, jag tror alla vi sitter väl liksom och läser TechCrunch och läser ditten och datt. Vi har ju inte en susning om vad som händer liksom i Sankt Petersburg eller i Donetsk. Trots att det kanske är en lika intressant marknad. Så jag tror absolut, komparativt sett då borde vi nog titta österut också. Vi har ett stort svenskt fantastiskt bolag där, Avito, avito.ru, som kör stenhårt.
Kina IBA är helt enkelt ingen, själv ingen aning om man skulle lyckas eller inte. Nej, jag tänkte om man har en startup också så är ju, vad ska jag säga, känslan och sammanhållningen i startupen viktig för att komma någon vart. Och det kan ju vara svårare att bygga upp det om man flyttar till ett land där man inte känner mentaliteten, arbetskulturen. Att man försöker liksom flytta ett svensk och etablera sig i ett annat land kan ju ha massa andra svårigheter så att säga. Så att tills man verkligen sedan har hittat kärnan så kan det vara bra att vara på vad ska jag säga, i alla fall en miljökultur som man, där man känner. Och sen så kan man ju självklart lokalanpassa då på de marknaden man vill vara. Vad kan vi göra bättre? Alltså, vad kan svenska startups göra för att bättre konkurrera eller ännu bättre konkurrera med de amerikanska bolagen eftersom det är ändå där huvudintresset ligger idag? Jobba hårdare. Nej, men liksom, ja, jag vet inte, veckan har mer fler än 40 timmar. Amerikanska start, alltså inte bara inom här utan alla typer av bolag. Vad amerikanska bolag är bättre på, det är ju att gasa när det går att gasa. Alltså europeiska bolag hänger ofta med från konceptfas till 10, 20, 30, 40 anställda. Sen kommer in en amerikan som säger go big or go home. Och så trycker de. Liksom. De kan ju faktiskt köra över och ta marknadsandelar ofta bara för att de går in för det mer och satsar mer och har mer kapital. Så är det ju. Det mindsetet har vi inte riktigt haft i Europa, framförallt inte i Sverige. Men jag tror nog att liksom med framgångssager som Skype och Spotify och andra, Klarna till exempel också, ser man ju att nej, men vi kan ju också. Men det är fortfarande lite mindset-grej. Ja, jag tror också det. Alltså, vi pratade senast igår med några som hade franchise av en fitnesskedja. Och där ett svenskt koncept som de har tagit i USA där och liksom de vill, ja, men vi ska ha 100 kedjor liksom, eller 100 inom en månad så här. Och det är just att verkligen think big. Våga tänka att det ska bli så stort, för att det måste man ändå ha. Men jag tror också det här med att kunna sälja, alltså sälja en vision, en känsla, en upplevelse. Svenskarna blir väldigt ofta fokuserade på nyttan, man fokuserar på tekniska features, fast vi är väldigt duktiga på tekniska features, men man glömmer ju liksom, varför köper folk produkten? Jo, men det kanske inte är för den tekniska featuren, det är för den upplevelsen som den kan ge en, eller den imagen den kan ge en. Hur stor betydelse tror ni att de tunga techbloggarna sitter i Silicon Valley? För jag kan ofta känna att jag har bättre koll på vad som händer i Silicon Valley med nya bolag än vad jag har här i Sverige. Och plötsligt så dyker det upp någon som bara, åh, nej, men vi säljer 130 länder och vi startade för 4 år sedan. Och bara, jaha, okej, jag har aldrig hört talas om er. Vi har inte någon riktig sån här självklar motsvarighet till TechCrunch eller sådär. Vad tycker ni om det? Det finns ju Arctic Startup till exempel som är typ TechCrunch Norden, men jag tror du har en jättestor poäng. Alltså, visst är det så, man har bättre koll på företagen som sitter liksom 9 timmar bort än de sitter i kvarteret bredvid i många fall. Absolut. Då har vi en stor uppgift till media, det vill säga att täckas de svenska startupsen bättre. Fast det kan ju också vara för att, alltså det finns ett filter där också. Du har koll på de bolagen för att de är väldigt framgångsrika. Och det händer väldigt mycket. Och du läser inte om dem i TechCrunch en gång, utan du läser om dem liksom 10 gånger och på 18 andra ställen. Och det finns ju tusentals andra startups som du kanske aldrig hört talas om. Vare sig de sitter här eller där. Nej. Och liksom, de riktigt framgångsrika svenska startupsen har du förstås också hört talas om. Det finns helt enkelt mer där borta. Kan vi släppa in nätet lite grann också, Annika? Det kommer input överallt härifrån. Mycket, mycket bra tryck där ute. Jag fick till exempel reda på att Memoto sitter i en inkubator i Linköping som heter Mjärdevi. Vi är jätteglada för det, så att vi ska inte dissa inkubatorerna för hårt. Men sen diskuterar ni det här med förutsättningarna. Det handlar mycket om skatter, det handlar mycket om politiker, det handlar mycket om någon slags företagande klimat. Men vad kan man göra från skolans håll, frågar man då. Inte bara kanske Stanford-koppling till KTH, utan tidigare. Är det någonting som vi... Ska vi ställa något önskemål på utbildningsdepartementet också? Jag är lite old school på det, så jag tror liksom att starta eget kurs eller att uppmana till eller liksom att hoppa på liksom någon speciallinje när man är 6 år gammal eller någonting. Jag tror inte det leder till något. Alltså bra grundutbildning, en som du sa faktiskt, det här har jag själv aldrig tänkt på, liksom en
en samhällskultur som uppmanar liksom lite kritiskt tänkande och lite egna initiativ är bra, bra mycket viktigare. Liksom. Men förebilder. Så förebilder runt om, både på folk som gör sin egen grej och inspirerar, eller någon som tjänar mycket pengar och på så sätt inspirerar andra, tror jag är mycket, mycket viktigare. Ja. Sen kan vi ju alla önska just nu att det skulle utbildas tiotusentals liksom, programmerare varje år i Stockholm som alla kan alla viktiga kommande och framtida språk. Ja, för du pratade ju om talangpoolen. Det går ju inte heller att bara liksom trolla fram. Nej. Men det är ju faktiskt lite intressant att den här uppnå den här klassiska amerikanska drömmen är faktiskt enklare i Sverige än vad det är i USA idag. För att där är det ju väldigt fast. Är du fattig så får du inte tillgång till utbildning och så vidare. I Sverige får du det. Det stämmer att, verkligen det. Jo, det stämmer faktiskt. De har räknat på det till och med. Så Europa är lättare att uppnå den amerikanska drömmen än vad det är i USA i dagsläget. Jag menar, svenskar är ju väldigt kreativa och innovativa redan. Alltså, jag tror inte det är nödvändigtvis det vi behöver. Men som du säger, förebilder. Alltså att det är coolt att ha tjänat pengar på ett eget bolag. Alltså, det är inte... Det har inte tillräckligt, vad ska jag säga, cool status idag skulle jag säga. Nej. Det är nästan, jag brukar säga, det är nästan liksom mer status att ärvt pengarna. Eller liksom vara lottomiljonär eller någonting sånt liksom. Och ja, men bygga upp en sån mentalitet att det är riktigt bra att kunna bygga ett värde. Alltså ha möjlighet att ge andra jobb, liksom de där perspektiven istället. Ser det som ett alternativ faktiskt att starta bolag och anställa andra istället för att få ett heltidsjobb med en bra pension. Jag tror generellt att bara en bättre utbildning i sig hjälper. Mm. Det behöver liksom inte vara att utbildningen... Jag tror inte det går att utbilda entreprenörer. Det är mer en personlighetstyp. Ja. Utan se till bara att alla blir liksom lite bättre på vad det nu är som de är passionerade för och vill utbilda sig inom. Och det är väl liksom... Anledningen till att man ser startup-kluster runt Stanford eller Berkeley eller MIT eller liksom en hel del andra universitet i världsklass i USA är ju inte för att de kanske har jättebra entreprenörskurser utan för att de helt enkelt är världens bästa universitet. Och dra till sig den personliga typen. Ja, dels drar de till sig folk som är väldigt duktiga men de utbildar också folk väldigt väl. Mm. Och det är inte så att man behöver fantastiskt annorlunda liksom, kunskaper bara för att man startar ett företag än om man börjar jobba på ett annat företag. Det är bara att man behöver mer av det liksom, för att du kommer behöva göra mer saker själv. Jag tror inte frågan kommer ur perspektivet ska vi ha entreprenöriell utbildning så, utan jag tror frågan kommer just apropå talangjakten så här va, så att vi behöver kanske en annan sorts talang. Och vi har ju sett Ted Valentin skriva skräckhistorier till exempel när han har varit på KTH och hållit utbildningar och där sitter liksom tredjeårsstudenter och har inte en aning om att Facebook har ett API när det liksom borde så ligga i deras linje. Är de värdefulla när de kommer ut ifrån högskolan? Det är ju ett olösligt problem, för då har du ju folk som inte är engagerade. Då har ju KTH tagit in för många studenter antagligen det året i den kursen. Jag menar, om du är så ointresserad av ditt område, då kan inte den bästa utbildningen i världen hjälpa dig. Men du måste ju ha någon form av intresse av att hålla dig up to date med vad som händer i världen. Andreas, du är inne på andra eller är det tredje bolaget nu. Vad känner du att du har lärt dig, vad du har tagit med dig i göra det en gång till? Är det inte, känner du att det är ännu roligare nu eller behöver man en paus emellan? Eller, för du har ju gasat väldigt, väldigt mycket så länge jag har känt dig. Ja, men jag tog en paus. Jag tog en icke-startup-tid mellan Spotify och Rapp och jobbade som fristående konsult med ett antal riskkapital och private equity-bolag och en massa andra startups och hjälpte dem. Så det är ju liksom på en helt annan... De är inte operativ på det sättet som man gör 24 timmar om dygnet. Så det blir en väldigt annan typ av liv. Men det intressanta är snarare inte så mycket det man tar med sig, utan det som förändras varje gång. Nu var jag tyvärr inte så länge på Stardoll, så det var ungefär samma era som Stardoll och Spotify startades. Så det var liksom lite samma tänk kring teknik och sådär. Det var väldigt annorlunda när vi startade Rapp. Liksom, vi äger inte en enda dator. Ja, nu äger vi lite laptops. Där. Initialt gjorde vi inte ens det, för alla tog bara med sig sina laptops in och liksom körde på dem. Och jag tror jag har typ en Mac Mini på kontoret som driver en tv med så dashboards. Men i produktionsmiljön så äger vi liksom ingen hårdvara. Och det är ju rätt normalt idag. Det är inget unikt för oss. Det är ju så i princip alla företag startar som man inte har väldigt unika krav. Och det var ju teknik som fanns när vi startade. Spotify började bygga upp den infrastrukturen, men det var ju liksom inte moget på det sättet idag. Utan där
Vi har ju suttit liksom veckor bokstavligen talat i olika konferensrum och förhandlat liksom med IP-transit-leverantörer, med hårdvaruleverantörer, med colocation-leverantörer. Och liksom det är ju, de har tusentals maskiner i datorhallar på olika ställen i världen. Och jag antar att om man startar ett företag om 5 år, då kommer ytterligare liksom väldigt mycket att förändrats kring vilka saker man behöver bry sig om, vilka saker man bara kan lägga ut någon annanstans, och vad som är viktigt och vad som redan är ett löst problem. Mm. Så i det perspektivet så blir det ju enklare och enklare att starta företag. Jag antar att du kan jämföra liksom hur det var i början på Stardoll med kanske i början på E-Trade. Det var säkert också liksom, jag antar att det hade blivit väldigt mycket enklare på många sätt. Ja, ja. Att tekniken, alltså enkelheten och prisbilden på teknik är helt ohygglig. Alltså det är ju så lätt nu med server on a tap och med software as a service och alla de här koncepten som gör att det är mycket enklare och billigare och snabbare att komma igång nu än bara för 6 år sedan. Jag tror Stardoll var nog sista typen av liksom bolag som fortfarande i början köpte våra egna servrar. Jag minns jätteväl när vi satt och konfigurerade våra första SAN-servrar i vårt enda rum. Och det var en stor del av våra pengar som gick åt till de där servrarna. Nu skulle man inte göra det. Nu skulle du liksom bara köpa, gå till Amazon Web Services och bara skruva upp och skruva ner. Liksom. Det som är bra är att för entreprenörer så blir det ju, man kan ju lägga mer och mer tid på det som är viktigt. Det vill säga ens core-produkt och inte på det här juxet runt omkring. Om vi har tid att stanna vid den frågan lite tag så skulle jag vilja lite bolla över till dig. För du gör ett hårdvaru-startup. Och vi pratade lite initialt om det, att det kommer lite fler. Och om man tittar, det finns en del trender som jag aldrig liksom gett mig in i hårdvaru alls. Det är spännande att göra någon gång, men jag känner absolut inte att det är min kompetens. Så det skulle vara väldigt läskigt. Men dels så är det liksom hela så här do-it-yourself eller så här maker trenden av folk som vi har liksom hårdvaruhacking igen på ett sätt som vi inte har haft typ sedan 70-talet när folk träffades på Homebrew Computer Club och sen startade Apple och sådana grejer. Men sen var det startups sen dess. Ja, det fanns fortfarande så här folk som höll på med kisel. Varifrån Silicon Valley fick sin namn ursprungligen. Men i princip så var ju startup lika med mjukvara och sen så var startup lika med online-tjänst. Liksom väldigt långt från att bygga saker och ting av liksom atomer själv. Men nu är det mycket mer hårdvaruhacking och liksom vi har saker som Kickstarter och så här som väldigt gärna finansierar hårdvaruhacking och vi har kanske viktigast av allt en infrastruktur i Asien, framförallt i Kina, som gör att du kan liksom i princip ha en design eller du kan ha en så här ett koncept nästan och få väldigt mycket hjälp med designen på konsultbasis och sen förstås tillverkningen. Liksom det är ju, så gör ett litet företag som heter Apple till exempel. Ja, absolut. Alltså, men både stora och små. Men grejen är att, och det är väl stora företag som Apple som har drivit på att det här finns. Och liksom att Apple och de andra lägger all sin utveckling i Shenzhen, det är ju kanske inte bara för att det är billigare, utan det är för att Foxconn är liksom så pass bra att de får så extremt mycket hjälp. De går ju inte för dem att lägga dem i USA faktiskt, det har de ju sagt. De kan inte tillverka i USA. Kompetensen finns inte, liksom. Infrastrukturen finns inte. Men infrastrukturen som har byggts upp av stora företag blir ju ganska snabbt tillgänglig för små företag också. Absolut. Ja, nej, men jag menar, vi har ju... Det har ju tagit tid att utveckla en hårdvara, för man måste få allt att fungera. Och det, även om liksom vi har jobbat med en väldigt enkel design, så är det en ganska komplex produkt om man plockar isär den. Men det som vi ser det är ju att nu har vi möjlighet att lägga på massor med olika mjukvarulager på det här. Vi har ju en plattform nu. Nu kan vi bygga ut den. Dels kommer det nya spel, det kommer andra, vad ska jag säga, en webbcommunity där man kan hantera sin Oribo, fortsätta spela, tävla, bygga hela gamification-lagret ovanpå den hårdvaran, så att säga, utveckla nya appar och sånt. Så att på det sättet så är vi också ett mjukvaruföretag. Alltså vi behöver också den infrastrukturen, men vi har en plattform som möjliggör då andra sorts mjukvarutjänster än de som kanske är rent webbaserade och inte har grundat den i en hårdvara, så att säga. Så vi har en bärare av våra webbtjänster då. Tror ni 3D-printing som du snackar så mycket om, tror ni det kommer sätta igång? Blir det snarast en stugindustri snarast än startup-industri, eller vad tror ni? Andreas är Mr. 3D-printing. Alltså jag har varit bullish på 3D-printing i mer än 10 år. Liksom. Jag tror att det kommer bli hur stort som helst. Men priset behöver ju komma ner och kvaliteten behöver komma upp. Men det är bara att kolla vad en laserskrivare kostade på 80-talet. Det var ju typ 50 000 kronor. Det är vad du får ge för de riktigt, alltså de professionella 3D-printarna. Inte en makerbot utan liksom en professionell apparat. Och det kommer ju falla.
logaritmiskt liksom, tills det är någonting som kan finnas på varje skrivbord. Och i förlängningen så alltså det blir jättespännande när hela immaterialrättsdiskussionen blir ett problem, inte bara för de som säljer musik och film och så, utan även för de som säljer typ reservdelar till bilar eller liksom, vad vet jag, du laddar hem din nya pryl på Pirate Bay och sen printar du den. Du laddar hem i nya frigaser. Ja, men typ. Jag vet inte, jag tror det blir hur stort som helst. Förlängningen, alltså det, förlängningen på det är ju när vi liksom kan printa inte bara liksom ett material. Och så här. Och det finns ju kanske på forskningsnivå och så, men när det blir kommersiell teknik så du kan printa liksom hela kretsar och liksom aktiva saker. Jag läste faktiskt om ett estländskt företag som tittar på om de kan printa hus. Mm. Alltså stora husmoduler, sen sätter de ju ihop det på plats, men ändå. Då får man lite känsla för skalan över det hela. Peter Rosdahl definierade på Twitter som att nu var mjukvaraeran över, det var dags för hårdvaraeran. Och det känns ju lite grann som en tanke på vad som tar fart. Men du nämnde infrastrukturen, alltså den nya tekniska infrastrukturen, Mattias. Så då har vi fått en fråga från Peter Nau som jag tror kan framförallt intressera Andreas kanske. Krävs nätneutralitet för att vi ska kunna fortsätta fungera som testhemmamarknad för digitala tjänster? Kan en sån fråga vara en kompetens-edge? Du kan få svara i en bloggpost sen istället. Ja, jag vet inte om nätneutralitet krävs. Det beror lite på vad alternativet är. Ja, det är ju att vi fortsätter på det slutande planet som vi är inne på just nu. Mm. Nej, visst. Alltså jag är ju en väldigt stor... Så här, vad ska man säga, ideologiskt sett believer i end-to-end konnektivitet på internet, självklart. Om det behöver regleras vet jag inte. Men... Nej, men det vill vi alla här. Alla här är vi ju för nätneutralitet, tror jag. Jag menar, det är det en av många stora anledningar till att vi sitter här och att det har blivit så stor del av våra liv, allting. Sen tror jag inte att om Telia börjar charga för liksom Skype-samtal eller om Comcast sakta börjar stänga av Netflix i sina nät i USA, att det dödar allt, men det är ingen bra utveckling. Nej, men om du tittar tillbaka på hur det gick till så hade kanske Skype inte uppstått om det hade varit så att man ströt voice over IP-tjänsterna i näten. Nej, jag tycker det är skitviktigt. Pirate Bay kanske inte hade vuxit fram i Sverige, vilket kanske inte hade lyft Spotify på det viset. Alltså vi hade inte tänkt i de banorna om vi inte hade haft det i nätet vi har. Det är väl det ljuset som frågan ska ses kanske. Ja. Ni har alla bolag i lite olika stadier just nu. Vad är era närmsta utmaningar när det gäller att expandera era bolag? Vad säger du, Mattias? Ja, för mig är det mobil. Vi har tagit Stardoll från 0 till 20 miljoner användare, från 0 till 200 plus miljoner i omsättning. Vi trodde ju nog att den vågen, att den liksom, när man driver bolag så tror man ju ofta på att den där kurvan liksom ska fortsätta uppåt. Nu kanske man inser att nej, kanske inte blir så mycket större på webben. Visst, vi skulle kunna bli skitstora i Kina eller Japan eller några andra marknader där vi inte är stora idag. Men jag för mig själv har nog insett att vår tillväxt kommer vara på tablet som mobil. Mm. Punkt. Och då är det rätt jobbigt om man har en produkt som är 100% i flash, som liksom inte funkar där. Men som också rent fysiskt inte får... Alltså Stardoll som är liksom en dress-up game går liksom inte att göra på den här monitorn. Den är för liten. Mm. Den går jättebra på tablet, hint, vad vi håller på att jobba med. Men om vi ska göra grejer här, nej, då måste vi göra helt nya saker. Mm. Och då är det liksom otrolig utmaning både för mig som person och så för oss som bolag att ja, helt plötsligt ska vi bli ett mobilspelsutvecklingsföretag. Jag är liksom, har inte en gamer-gen i kroppen. Jag slutade liksom, Flipper var det sista spelet jag spelade. Så för mig är det liksom personligt en jättestor utmaning att helt plötsligt bli en mobilspels-vd. Mm. Men samtidigt är det ju det är jättekul också. Mm. Men det här mobiltsunamin som jag berättade om, den är ju faktiskt, den är otrolig just nu. Det blåser rätt hårt. Andreas? Ja, vi försöker ju rida lite på den tsunamin då. Vi har ju varit mobile first. Vi fanns inte ens som webbapp innan vi fanns som... Alltså när rap släpptes så var det bara mobilappar och sen lite senare så kom det på webben också. Men för oss är vi julhandel liksom. Vi jobbar med retail, vi jobbar med presenter. Liksom, de två grejerna har en helt enorm peak under 4-6 veckor i slutet av året.
Och det här är vår andra jul. Vår första jul så fanns vi bara i Sverige. Vi var liksom helt nya. Vi var ganska små. Vi hade enorm tillväxt under den tiden. Nu försöker vi återupprepa det fast från en mycket större bas. I 8 länder istället för 1 land. Så allt vi gör nu är fokuserat på att komma in i den så väl positionerade som möjligt. Och ni har blivit kopierade? Ja, det finns typ så här 20 kloner. En del är mer lika än andra, men en del är verkligen så här pixel by pixel kloner. Hur hanterar ni det? För det är ju inte helt... Det är ganska väl tycker jag. Ja. Alltså, de första som klonade oss väldigt aggressivt var ju de tyska Sandberg-bröderna, Rocket Internet. Och det gjorde de redan i februari, vilket var då typ 3 månader efter att vi lanserade på allvar i Sverige. Och då var de superaggressiva och sa att de ska in i 30 länder, de ska ta in 50 miljoner euro och liksom, vi ska anställa 150 personer och så här. Så vi fick öka vår internationella expansionstakt kanske lite mer än vad vi hade tänkt från början. Men det gick ganska bra. De tror de har typ 9000 månatligen aktiva användare på Facebook. Nu har ju, fick ju ni som en svensk startup naturligtvis med er track record rätt mycket i VC-kapital redan från början. Men hur hanterar en mindre startup en sån sak? Här är vi... Vi är 5 personer här, vi har vår startup och sen kommer Samovarbröderna. Alltså vad gör man? Det är svårt förstås, men det positiva man kan säga är att man kanske inte hamnar i den situationen om man inte tar in så mycket pengar heller. Alltså de använder ju det som en viktig faktor när de utvärderar vad de ska kopiera. Och då är det så här, ja, men de har haft jättemycket PR och de har tagit in jättemycket pengar. Så någon har redan gjort liksom en DD på det här bolaget utifrån någon form av affärsmodellsperspektiv och tyckte att så här, det här är bra. Då säger de, då tycker vi också att det är bra. Så man kanske inte finns på deras radar innan man tar in mycket pengar. Men det kanske är något att... så här, när man tar in typ så mycket pengar, då kommer man bli klonad. Och när man tar in ännu mer pengar, då kommer man bli stämd. Liksom. Så det, finns det något att hämta? Ni som båda är aktiva på amerikanska marknaden, hur är det med stämningarna där? Eftersom de har en helt annan både juridisk tradition och lagstiftning. Är det någonting ni ligger upp och är vakna på nätterna kring, eller? Nej, vi har aldrig haft några problem. Nej. Vi har klarat oss hittills. Spotify har ju blivit stämda av lite olika patentroll i olika sammanhang när de har tagit in väldigt mycket pengar. Får man förhålla sig till bara. Jin, era närmsta framtidsplaner? Ja, vår stora utmaning är ju... Och gå från det här att tänka väldigt kortsiktigt. Vi behöver få ut produkter i fler butiker. Vi behöver sälja. Vi behöver få upp intäkterna. Samtidigt som vi får propåer från Asien. Vad har ni för MOQs? Vad har ni för liksom leveranstider, prissättning? Så att det är liksom från att gå från de här få enheterna som vi ändå har som vi vill få ut i Sverige till att liksom kunna snabbt skala upp globalt. Så att, personalmässigt just som vi pratar om, absolut. Talangmässigt måste det vara en jätteproblem. Ja, och självklart då kapitalmässigt, kunna ta in pengar för båda de där stegen eller parallellt på något sätt. Och det är klart det är lättare att få en bra kund internationellt om man har en bra uppbackning finansiellt hemifrån så att man inte är det här lilla startupbolaget som de inte vet om är en säker leverantör till exempel. Så att det hänger väldigt ihop det där med framtiden. Och vi har ju absolut en global marknad som mål. Vi ser ju att Sverige är en bra testmarknad som Andreas sa tidigare. Och vi har ju också gjort olika marknadsundersökningar internationellt och fått på det sättet klartecken för att det är en global produkt och den har en potential. Så att, men det gäller då att kunna skala i rätt takt helt enkelt. Om vi tittar lite vidare så har vi ju haft en sommar som bara varit krigsrubriker över att Grekland kommer gå konkurs och eurozonen kommer implodera och amerikanska ekonomin går jättedåligt och så vidare. Hur ser ni för svenska startups lite större på den här marknaden? Kan vi utnyttja det eller vad ser ni i kristallkulan? Ska man driva bolag så måste man ju ha skygglappar så man måste ju skita i det där. Det, är liksom, det går ju inte. Man kan inte hålla på och oroa sig för ditten och datten och risker. Att starta bolag är en enorm risk in itself. Man måste ju bara se till att foka på det man gör och inte titta för mycket på annat.
Vad tror ni kommer hända med kapitalförsörjningen kring för bolagen? Men den är redan tuff. Den har alltid varit tuff. Just i det här spannet som jag pratade om tidigare. Från idé till liksom en som man kallar en A-runda av någon liksom stor investerare som går in och sätter in 10, 20, 30 miljoner. Det där spannet är ju det absolut, det är där de allra flesta faller. Mm. Man har en idé, man kanske har en prototyp och sen kommer man inte längre. Så att få igång den typen av riskkapital eller kapital överhuvudtaget. Och jag tror att det bara går genom att få mer privatpersoner, änglar, folk som förstår, folk som vågar göra det här. För att riskkapitalbolagen vågar inte. Mm. De säger att ja, men kom tillbaks när ni har liksom fått upp den här prototypen och när försäljningen överstiger 10 miljoner. Mm. Så, nej, men då behöver inte jag det. Liksom. Det är precis som banker. Du får alltid låna pengar när du inte behöver låna pengar av en bank. Just. Så tycker jag att man blivit lite bättre faktiskt. I alla fall kan du inte göra aktivt vill göra tidigare. Får vi se om de kommer fortsätta göra det. Men liksom. Tror ni på den allmänna marknaden att vi har sett Facebooks aktievärde nästan halveras sen IPO? Vi har sett Synga börja sparka folk och kommer med katastrofala rapporter, flera andra bolag. Tror ni att den typen av verkligen stora investeringsbolag kommer också påverka kapitalförsörjningen för de mindre för att man blir lite rädd att det kanske inte ska lyckas och så vidare? Nej, men både Synga och Facebook är ju exakt det som jag pratar om. Det är ju hela skiftet från webb till mobil. Mm. Precis när liksom Facebook har börjat fatta hur här ska vi tjäna pengar till mobil, så bara oj, nu är användarna där. Och Synga också, okej, nu spelar de Farmville, men oj, där spelar de inte Farmville. Mm. Det kommer ske på fler ställen just nu. Så annonsmarknaden på mobil, den finns ju inte ens. Till exempel. Det enda som funkar på mobil nu, det är ju in-app purchases på 10 spel. De 10 som råkar ligga på topplistan. Och så kanske några nyttoappar. Mm. Alltså mobilen är en fantastisk framtidsgrej, men det är ett extremt blodbad här också just nu. På webben så kan man ju styra sin egen framtid lite mer. Har du en webbsite så kan du idag, om du inte får den här virala trafiken, så kan du köpa trafik. Du kan gå till Google, du kan göra en deal med Tradable, du kan göra mängder med saker, du kan annonsera. Vill du ha trafik till din app här? Det finns inget sätt att göra det som funkar idag, förutom att råka ligga på topp 10. Och det är liksom ett moment 22 som rätt många sitter och funderar på just nu. Vi är nästan färdiga här, så har du någon sammanfattning från nätet? Jag tycker du körde, vi har fått jättemycket input här som vi inte alls har hunnit med, så jag kommer att göra en sammanställning sen. Men jag tror det är dags för dig och du skulle sammanfatta. Precis, lite. Precis, jag ska runda av lite grann för att ni ska ju hjälpa till och öka det svenska startup-undret, eller hur? Ja. Ja, och imorgon eftermiddag faktiskt så öppnar Funded by Me sin stora equity-fond. Vet ni hur mycket pengar som redan är pledgade i den? Håll i er nu. 140 miljoner kronor ligger i den. Så att ni kan gå in och satsa mer pengar, för det behövs mer pengar. Vi behöver mycket mer pengar till svenska startups. Och det är från 100 kronor och uppåt. Men också ni som driver bolag. Det behövs ju bolag för att ta nytta av de här pengarna. Och allting ska ju då inte fördelas imorgon, utan det här är ju även för framtida konsumtion. Men vi har ju sett hur Kickstarter i USA, och det ser vi bara genom Memoto, har ju fått en jätteframgång. Funded by Me har ju jobbat med samma sak i Sverige. Men vi har också sett till exempel AngelList i USA som har blivit helt disruptat den tidiga finansieringen. Och jag tror att Funded by Me kan göra precis samma sak i Sverige, och då blir det riktigt, riktigt intressant. För då kan vi kanske börja täcka de här första tidiga skedet innan till exempel Creandum kommer in och vill finansiera. Ja, det vore fantastiskt. Så att hjälp de svenska startupen, sprid det här, få era släktingar och arbetskamrater och så vidare att stoppa in lite pengar. För det är ju inte dotcom-bubblan om man ska stoppa in massor med aktier, utan man kan faktiskt lägga en 100 eller 200 i månaden. Man behöver inte lägga mer. Och så blir man aktieägare i en svensk startup. Vilken jättebra pitch, Annika.
Vi kommer att följa upp det här naturligtvis. Vi kommer att sammanfatta det som har hänt här. Vi kommer att plocka upp en del av de frågorna. Jag kommer att försöka se till att panelen får möjlighet att svara på dem också. Så att håll koll på internetdagarna.se under den närmaste tiden. När vi är färdiga här så ska jag kasta ut lite choklad till panelen. Ni ska tacka dem med applåd. Men innan vi gör det så ska jag säga att när vi samlas på internetdagarna nästa år så kommer vi förmodligen och förhoppningsvis kanske kunna knuffa den här panelen ett hack så att Mattias åker ut för ättestupan. Ja. Andreas sitter där som den gamla trygga. Ginna är mitt i nästa stora projekt. Och här sitter kanske ett gäng 7-11-åringar från Västra Götalandsregionen. För jag har precis fått höra att man i biblioteksvärlden där har ett projekt där man syr ihop de här väldigt unga barnen med forskare, utbildare, robottekniker, hela det här kittet i en fantastisk låda där det sprudlar av kreativitet. Jag tror att det ser ljust ut för den svenska startup-scenen framöver. Tack så jättemycket för ert intresse och en rungande applåd till panelen. Tack.